Och välkomna till Eurovisionens melodifestival 1974 i Brighton, som vi nu ser på några bilder ifrån den gamla goda tiden då det hela började med att Georg den fjärde i slutet av 1700-talet beslöt sig för att bygga ett kungligt lustslott, Royal Pavilion, på den här platsen. Med början under hans tid utvecklades sedan Brighton till den berömda semesterort som staden alltjämt är. Här nere har det nu i några dagar varit härligt soligt och varmt sommarväder för de artister och andra som inte varit upptagna av repetitioner, vill säga. Men jag hörde strax före sändningen att ni där har haft förnämligt väder hemma också. Så låt oss då tillsammans konstatera att våren har kommit. The Royal Pavilion som vi nu ser, dess nuvarande utformning som ett indiskt palats tillkom vid en ombyggnad i början av 1800-talet. Och i den byggnad jag befinner mig just nu, den byggnaden, den ligger också inom det här slottets område. Idag är Brighton också bekant för sina många antikvitetsaffärer och kuriosa-butiker inrymda vid trånga gränder i före detta fiskarbostäder i kvarter som kallas The Lane. Det är faktiskt inte mycket man inte kan hitta där. Fisket är fortfarande en viktig och stor näring för Brighton. Men det är också en populär fritidssysselsättning. De fiskare jag har sett ut med stranden senast idag, de har väl inte fått så speciellt mycket så det stör, men de verkar nöjda ändå. Och på det här området, i den här byggnaden, The Dome, som fått namnet efter kupolen, äger årets melodifestivalrum. Här inne finns just nu artisterna från de 17 istället för 18 deltagarländerna på plats, då ju Frankrike som bekant beslutat sig dra sig ur årets festival. Från början var den här byggnaden ett kungligt ridstall med bås för 44 hästar. Idag är de båsen borta, men om ni tittar noga så hittar ni ett 30-tal nya byggda i plexiglas här uppe på balkongen. Och där sitter vi som följer tävlingen och kommenterar för olika tv- och radiobolag runt om i världen. Och nu, alldeles strax, får vi först möta BBC-orkesterns ordinarie dirigent Ronnie Hazelhurst och sen hälsas vi välkomna av kvällens värdinna Katie Boyle. Känner ni igen henne? Där har vi Ronnie Hazelhurst. Men känner ni igen Katie Boyle så är det inte konstigt. Det här är nämligen 4:e gången som hon presenterar en melodifestival ifrån England. Låt oss lyssna till hennes engelska välkomsthälsning först. Och sen när det är dags för henne att säga samma sak på franska, då försöker jag redogöra för innehållet. Här alltså nu på engelska, Katie Boyle. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to this, the 19th Eurovision Song Contest, coming to you from the Dome in Brighton. In a few moments, artists from 17 countries will be singing the song of their country's choice to decide which one will receive the Grand Prix of 1974. And this contest via Eurovision and Intervision is being transmitted to no less than 32 countries. So something like 500 million people are watching at this very moment, as well as the many million who are listening to their radios all over Europe. Well, this really is a fantastic thought, but I would still like to extend to each and every one of you a very warm welcome to Brighton. Now, the order in which the songs will be sung has been decided by the drawing of lots, and afterwards these will be voted on by national juries in the participating countries. Mesdames et messieurs, bonsoir. Katie Boyle säger att vi är välkomna till den 19:e melodifestivalen sedan starten i Lugano i Schweiz 1956. Det ni nu ser och hör, det sänds via både Eurovisions- och Intervisionsnäten till inte mindre än 32 länder. Vilket betyder att ni som tittar just nu gör det tillsammans med sådär en 500 miljoner personer faktiskt. Men, säger Katie Boyle, trots att ni är många så är var och en av er mycket, mycket välkommen hit till Brighton. De olika ländernas tävlingsbidrag framförs i den ordning som redan är utlottad. Och i varje deltagande land sitter en jury som så småningom ska rösta. Den svenska juryn, den sitter samlad i Stockholm och därifrån kommer Sven Lindahl att rapportera. Och med det har det blivit dags för kvällens första tävlingsmelodi om en liten stund.
Et après, ce seront les jurys nationaux dans les pays participants qui accorderont les votes. Eh bien, mesdames et messieurs, le moment est venu d'écouter la première chanson dans ce concours. Ladies and gentlemen, the moment has come to hear the first song in the Eurovision Song Contest of 1974. Det blir Finland som inleder med en melodi komponerad av Eero Koivistoinen och med text av Heikki Harma. Elemene Pois heter den på finska, men nu får vi lyssna till en engelsk version, Keep Me Warm. Den här flickan, Carita Holmström, det är hon som sjunger den. Hon har en lång musikutbildning bakom sig. Just nu studerar hon förresten pianospel i Stockholm. Men till hösten så ska hon återvända till Helsingfors för att avsluta sina studier vid Sibelius-akademin. Förra våren så vann hon en omröstning hemma i Finland om bästa populärgrammofonplatta. Och hon vann den tävlingen med en skiva som hon komponerat, arrangerat och skrivit texterna till alldeles själv. Men ikväll har hon som sagt fått hjälp. Inte bara med text och musik, utan här är också hennes dirigent, en gammal bekant i sådana här sammanhang, Ossi Runne. Something's happening to our lives. By the time it's summer, frightened minds of winter, I will free from their icy spell, bring you fragrance from nature's well. I'll soothe away your worries, show you how my love is. Say you'll stay and keep me warm. Simple to say, I need you, I must be certain. If you go away, you know there's nothing for me. Oh my friend, stay and sit with me. The nights ahead could be warm and free. The morning winds I give you, oh I won't disappoint you. Say you'll stay and keep me warm. I need you, it's simple to say. You, I must be certain. If you go away, you know there's nothing for me. Oh my friend, when the summer comes, we'll be younger, we'll have our fun. I'll soothe away your worries, show you how my love is. Say you'll stay and keep me warm. Say you stay and keep me warm. Say and keep me warm. Say and keep me warm. Finland inledde med melodin Keep Me Warm framförd av Carita Holmström. Så har då turen kommit till England som i år tävlar med en melodi skriven av teamet Valerie Avon och Harold Spiro, som med varierande framgång har skrivit låtar ihop sedan 1970. Valerie började sin musikaliska karriär som en av flickorna i hitlåten Seven Little Girls Sitting in the Backseat i början av 60-talet. Olivia Newton-John som vi ser nu och som framför det engelska bidraget är en etablerad soloartist med många skivor och mycket tv bakom sig.
Hon är uppvuxen i Australien med engelsk-tyska föräldrar och en morfar som har vunnit någonting som kanske ändå trots allt smäller ändå högre än kvällens utmärkelse, nämligen Nobelpriset. 1971 hade hon sin första stora hit, If Not For You. Och oavsett hur det går för henne här ikväll så lär väl också Englands bidrag Long Live Love leta sig upp på listorna så småningom. Nick Ingman som dirigerar har en gedigen seriös musikutbildning bakom sig. Men har också ägnat en stor del av sin tid åt populärmusik som ikväll. Brakande applåder från den engelska publiken för Olivia Newton-John och Long Live Love. Spaniens melodi, Canta y sé feliz, är ett enmansjobb med både text och musik skrivna av Peret, som också sjunger melodin tillsammans med den i mitt tycke kanske festligaste kören att se på ikväll. Det här med handklappning och klackföring, det kan man verkligen i Spanien. Peret är också han en välkänd artist, inte bara i sitt hemland, efter många framgångar sedan han först uppmärksammades på allvar 1967. Rafael Ibarbia, som dirigerar, har mer än 4 000 inspelade kompositioner på sitt samvete. Och det här är 5:e gången som han är med i en melodifestival. Peret och Canta y sé feliz. Alegría, si queréis tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, cántese feliz. Si la canción que yo canto no te llena de alegría, por más cosas que te diga,
no tienes quien te quiera, ni a quien decirle te quiero, buscar amor con dinero No sirve de nada. Si eres tan inteligente que nadie puede entenderte, enfadarte con la gente. Si al sol no puedes tumbarte, ni en paz tomar una copa, decir que estás en Europa. No sirve de nada, no sirve de nada, no sirve de nada cantar a la vida. Ay, si queréis tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, cántese feliz, cantar conmigo para tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, cántese feliz. Si para olvidar las penas necesitas tomar vino, no lo hagas, buen amigo. Si le paras a una rubia cuando vas por la autopista y luego es un estopista, no sirve de nada, no sirve de nada, no sirve de nada cantar a la vida. Ay, si queréis tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, cántese feliz, cantar conmigo para tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, cántese feliz, cantar. Ay, si queréis tener cantar, alegría sí, cantar, que para disfrutar cantar, cántese feliz, y que cantar conmigo, que para tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, cántese feliz cantar, si queréis tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, cántese feliz, canta y sé feliz, canta y sé feliz, cantar y cantar. Spaniens melodi framförd av Serret, Canta y sé feliz. Och nu är vi norrut. Jag tror alla vid det här laget förstår att det handlar om Norges bidrag. Och det är i år lite av en familjeaffär skulle man kunna säga. Melodin The First Day of Love är komponerad speciellt för Anne-Katrin Ström av maken Frode Tingnes, som också är kvällens norske dirigent. Även textförfattaren Philip Kruse får vi se. Han är en av grabbarna i sånggruppen Bendik Singers som dyker upp i bakgrunden. Den här gruppen representerade Norge även förra året i Luxemburg och hamnade då på en 7:e plats. Frode Tingnes på plats, och här kommer hans söta fru Ann-Katrin för att sjunga The First Day of Love. Every day is the first day of love.
hails from the way we are. Changing the time every hour. We are clearing the sky up above. And we know that without you got power. Every day is the first day of love. Anne-Karin Ström framförde det norska bidraget The First Day of Love. Och det är första gången som vi ser bilder från Grekland i en melodifestival. Ikväll gör nämligen landet sitt första försök i den här tävlingen. Och man har valt en melodi komponerad och dirigerad av George Katsaros och med text av Pythagoras. Det handlar om vin, hav och en pojkvän, Krasi, Thalassa, Ketagorimo. Marinella som sjunger är ett stort namn i sitt hemland och har vid det här laget varit med i leken i nästan 20 år. Hon får hjälp av det här urgrekiska stränginstrumentet ni såg nyss, bouzouki, vars speciella klang ni säkert hört många gånger förr. Och så gör då dirigenten entré, George Katsaros. Förutom melodin vi nu får höra så har han tidigare skrivit mycket musik åt till exempel Nana Mouskouri och gruppen Los Paraguayos. Στα στενά τα παιδιά τραγουδούν στο μπαλκόνι να πω. Φεγγάρια ρίχνουν χρυσάφι στον δρόμο να πω να πληγώ. Όμως μου φτάνει που έχω εγώ. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Όταν έχω στο φως κι ο καημός αδερφός και μου δίνει ο Θεός λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Ο κόσμος τρέχει ζητώντας αγάπες, τιμές και λεφτά. Και το μπουζούκι τη νύχτα το κλάμα του δεν σταματά. Όμως εμένα μου είναι αρκετά. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Όταν έχω στο φως κι ο καημός αδερφός και μου δίνει ο Θεός λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Λα, ρα, λα, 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 λα. La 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 la. La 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 la. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Grekiska bidraget framfört av Marinella, Krasi, Thalassa, Ketagorimo. Festivalens mest långväga gäster kommer från Israel. Förra årets premiär resulterade i en 4:e plats, så i år ställer man alltså upp igen.
nu med en melodi skriven av två av medlemmarna i den grupp som framför melodin, The Poogie Group. Danny Sanderson svarar för musiken och texten har han gjort tillsammans med Alon Olarczyk. Melodin som sjungs på hebreiska heter Natati Lahayai. Det betyder ungefär jag gav henne mitt liv. Och de bilder vi nu ser är liksom de andra bilderna av de andra artisterna tagna i och omkring den lokal vi just nu befinner oss i, The Dome. Och så ska det förstås också bli avlösning på dirigentplatsen igen. Jonathan Richter studerar fortfarande hemma i Tel Aviv men följer samtidigt Poogie Group på deras turnéer. Så det är ganska självklart att han är med vid ett sånt här tillfälle. The Poogie Group framförde Natati Lahayai, Israels bidrag i årets Melodifestival. Slumpen har ordnat det så att vi nu får lyssna till 3 stycken grupper i rad. Nu kommer den andra, Korni Group från Jugoslavien, och återigen blir det bara män på scenen. Gruppen har fått sitt namn efter ledaren Kornelic Kovac, som också har skrivit både text och musik till tävlingsmelodin som sjungs på engelska, The Generation of 42, 1942 års generation alltså. Kornelic är förresten pianist med klassisk skolning och han har uppmärksammats mycket i sitt hemland. Dirigenten Zvonimir Skerl har varvat sina musikstudier med arkitektur, men de senaste åren lär han inte ha använt sina arkitektkunskaper så speciellt mycket. Utan istället har han, som han just nu också ska göra, arbetat med musik på olika ställen i Europa.
mrakovne noćite 42. godine činilo se kao da će sneg, a stigao je rat i vojnik neki tuđ i strah. Mene majka moja rodi, da sanjam o slobodi. Prvoj noći da čujem zreke, da plačem sa rukom na usnama. Moja generacija i 42. dobro je pregurala burne dane te. Moja generacija i 42. To je vreme spavala i čeznula za mlekom. Sad je vreme sasvim drugo i put svoj svako ima. Što god smo dalje, sve više hoću da znam gde živi, gde pije, peva, gde je sad. Moja generacija i 42. sva se već poženila i čuva slatku decu. Moja generacija i 42. već se ozbiljila, jer tako mora biti. Tydligen gruppens hemlands vilda tungomål, jugoslaviskan, som man kommer att framföra låten på. Det har varit lite fram och tillbaka under repetitionerna, men man valde alltså jugoslaviska till sist då. Och nu har det blivit vår egen tur. Jag misstänker att vi är några stycken som håller tummarna för ABBA och melodin Waterloo med musik av Björn och Benny och med text av Stig Andersson. Intresset för den svenska låten har varit stort här i Brighton, kan man väl våga säga. Och själv har jag hört den spelas på radio faktiskt vid några tillfällen. Men vad juryn sen säger, det är ju en helt annan femma. Agneta, Björn, Benny och Annefrid har också med sig ytterligare 2 på scenen. Rutger Gunnarsson på bas och så Ola Brunkert på trummor. Och så förstås dirigenten Sven-Olof Waldorf, dagen till ära iförd bästa Napoleon-kostymen. Knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. So how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Finally facing my Waterloo. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Irländske kollega Mike Hurl som sitter i kommentatorbåset bredvid mig så pass högt att jag faktiskt hör det ända hit. Vi får väl bara hoppas att juryn är av samma mening.
därmed lämnar vi Sverige för att lyssna till Luxemburgs stämma i år, Irene Shear. Melodin hon sjunger heter Bye Bye I Love You. Den är komponerad av Ralf Siegel och med en text av Mikael Kuntze och Humbert Ibach. Skulle den melodin gå och vinna nu ikväll så blir det 3:e gången i rad som Luxemburg får hem seger. Av titeln kanske man förresten tror att det ska bli sång på engelska, men så är det verkligen inte. Efter orden Bye Bye I Love You så blir det franska för hela slanten, det försäkrar jag. Och snart så här kommer han, dyker dirigenten Charles Blackwell upp. Och när han har gjort entré så ska allt vara klart för Luxemburgs Irene Shear och Bye Bye I Love You. Moi je ne savais presque pas parler français quand on s'est connus tous les deux. De ton côté tu ne dis pas un mot d'anglais, mais tu devinais dans mes yeux et nous étions heureux. Tous les rêves sont permis. Pourtant ce soir je te quitte. Ton courage changé si vite que nos rêves sont finis. Bye bye I love you, c'était le plus bel été de ma vie. I love you chérie. Le cœur m'a pris, je pars en laissant derrière moi tant de peine, tant de jours, tant d'amour avec toi. Tous les rêves sont permis. Je t'aimais, je vais confiance. J'attendais de l'existence. C'est que tu m'avais promis. Tous les rêves sont permis. Tu n'as pas été fidèle. Tu me fais pleurer pour elle. Trop de fois tu m'as menti. Bye bye I love you, c'était le plus bel été de ma vie. I love you chérie. Le cœur m'a pris, je pars en laissant derrière moi tant de peine, tant de jours, tant d'amour avec toi. Bye bye I love you, c'était le plus bel été de ma vie. I love you chérie. Le cœur m'a pris, je pars en laissant derrière moi tant de peine, tant de jours, tant d'amour avec toi. Mais pour nous pardonner, regretter et s'aimer comme avant. Irene Shear tackar för applåder efter Bye Bye I Love You, Luxemburgs bidrag i år. Vi har öppnat den franska avdelningen nu en stund och håller oss kvar vid det franska språket genom att lyssna till Monacos tävlingsmelodi. Celui qui reste et celui qui s'en va, det vill säga den som blir kvar och den som går. Kompositören till den melodin, Jean-Pierre Bourtaille, skrev melodin som vann 1971 förresten. Un banc, un arbre, une rue, som ni säkert har hört många gånger sedan dess. Han har också skrivit för Elvis Presley. Texten svarar Michel Courdan för. Och här har vi dirigenten Raymond Donnet. À la fin d'un
qui restait le perdant. Celui qui part, c'est déjà que quelqu'un l'attend. À la fin d'un amour, à l'instant du dernier regard, il y a toujours sur terre quelque part celui qui reste et celui qui s'en va, celui qui parle et celui qui n'ose pas, celui qui pleure, celui qui baisse les yeux. Il y a toujours à l'instant d'un adieu, celui qui reste et celui qui s'en va, celui qui triche et celui qui ne sait pas, celui qui va très bientôt trouver l'oubli, et l'autre qui restera seul toute sa vie. Bien sûr, je te comprends, il fallait t'en arriver là. Tu as la force de partir, je ne l'ai pas. Bien sûr que je comprends, bien sûr que je ne t'en veux pas. Mais déjà, nous voilà devenus toi et moi. Celui qui reste et celui qui s'en va, celui qui parle, celui qui n'ose pas, celui qui pleure, celui qui baisse les yeux. Il y a toujours à l'instant d'un adieu, celui qui reste et celui qui s'en va, celui qui triche et celui qui ne sait pas, celui qui va très bientôt trouver l'oubli, et l'autre qui restera seul toute sa vie. Celui qui reste et celui qui s'en va. Romuald sjöng Monacos tävlingsbidrag Celui qui reste, celui qui s'en va. Belgien står det tur nu med en melodi som heter Fleur de Liberté, frihetens blomma. Och den är komponerad av samma man som kommer att stå på scenen här om några ögonblick, Jacques Hustin. Man kan kanske säga att Jacques Hustin har allt att vinna efter Belgiens jumbo-placering förra året, nämligen en 17:e plats. Och så var det texten då. Den är skriven av Frank Gérald. Och dirigenten som nu gör entré, han heter Pierre Schiffer. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Reviens sur la terre, nos cœurs sont prisonniers. Il y a tant à faire et tant à aimer. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Est-ce vraiment un enfant du bon Dieu que j'ai vu passer ce matin? Il avait l'air déjà d'un petit vieux qui n'attend rien du lendemain. Est-ce vraiment un homme à qui j'ai parlé? Il me regardait sans me voir. Pourtant rien d'autre ne nous séparait que le grillage d'un comptoir. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Reviens
cœurs sont prisonniers. Il y a tant à faire et tant à aimer. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Toi qui étais la princesse du vent, est-ce bien ici que tu vis? Dans ce palais de verre et de ciment, où les arbres sont l'ennemi. Tu as les doigts crispés sur l'avenir, sans voir que le présent est mort. L'heure est venue pour moi de repartir. Ce soir, je serai seul encore. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Reviens sur la terre, nos cœurs sont prisonniers. Il y a tant à faire et tant à aimer. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Reviens sur la terre, nos cœurs sont prisonniers. Il y a tant à faire et tant à aimer. Reviens sur la terre, fleur de liberté. Jacques Hustin framförde för Belgiens räkning melodin Fleur de Liberté. Från Belgien är steget sen inte långt till Holland, åtminstone inte geografiskt. Hur det är musikaliskt kan ni avgöra själva nu när Mountain McNeil ska framföra I See a Star, Hollands bidrag i år. Den är skriven, både text och musik, av Hans van Schermet. Och han skriver för övrigt alla Mountain McNeils melodier sedan deras första stora internationella hit för några år sedan. Mountain McNeil heter i själva verket Willem Deun och Maggie McNeil. Och de slog sig ihop 1971 ungefär, sen Maggie av en ren händelse hade råkat lyssna på Willem i en grammofoninspelningsstudio. Från början, allra första början, så sjöng Maggie klassiskt och Willem spelade trummor. Men nu kommer dirigenten Harry van Gogh, och här är då om ett ögonblick Mountain McNeil. The days and nights been bad, but no one told me they can be fun too if you only see. There's such a lot of beauty you can live for. You only need someone to open up your eyes, And you will see things never seen before. I see a star, a brand new star. It's like that twinkling in your eyes. I see a face, a happy face. It's like the mirror of my mind. I see a star, a brand new star. It's like that twinkling in your eyes. I see a face, a happy face. It's like the mirror of my mind. You open up my eyes for all the beauty we're inhaling every day. it's been there all my life, so it's my duty. I won't lose sight of this, the fire that you lit. We'll keep on burning till the end of time. I see a star, a brand new star. It's right there twinkling in your eyes. I see a face, a happy face. It's like a mirror
I see a star, a brand new star. It's like a twinkling in your eyes. Happiness now is being shared by two. I just started my life anew. I see a star, a brand new star. It's like a twinkling in your eyes. I see a face, a happy face. It's like the mirror of my mind. Hollands bidrag var det I See a Star framförd av Moth and McNeil. Irland står i tur nu med sin sångerska Tina Reynolds. Jag vet inte om ni minns det, men förra året så var det faktiskt lite fram och tillbaka med vem som skulle sjunga den irländska melodin. Tina flögs ner till Luxemburg och det sägs att hon faktiskt hela tiden stod sminkad i kulissen redo att uppträda. Den gången så fick hon fara hem igen med oförrättat ärende, men ikväll är scenen definitivt hennes. Melodin heter Cross Your Heart och den är skriven av Paul Little, speciellt för Tina och det här tillfället. Orkestern den dirigeras av Coleman Pierce. Så ser han ut. Och på scenen kan jag väl också tillägga finns vid sidan av Tina sånggruppen Family Pride. Tina Reynolds, Cross Your Heart. Och det var alltså Irlands bidrag i år. Västtyskland har i år skickat ett äkta par till Brighton.
Cindy och Bert. Egentligen heter de Jutta och Norbert Berger och har sedan några år sjungit tillsammans sedan Norbert lagt kontrabasen på hyllan. Die Sommermelodie som de ska sjunga har fått sin text skriven av Kurt Feldt, som enligt papperna som jag har sett hade sin första verkligt stora hit redan 1932. Det måste väl nästan vara rekord här ikväll. Jag vet inte. Musiken är skriven av dirigenten som gör entré just nu, Werner Scharfenberger. Och en av hans mest kända låtar kanske ni minns, Seemann. Här alltså Cindy und Bert. Ich hab dir heute geschrieben, es ist vorbei, doch du bist da und das find ich schön. Ich soll dich nicht mehr lieben, du bist nicht frei und ich muss gehen, ich muss gehen. Ich hab dir angesehen, was du verschweigst, denn auch dein Herz, das hat sich verirrt. Und keiner weiß, was nun wird. Die Sommermelodie, die ist nur Träumerei. Wir beide sind verliebt und das darf doch nicht sein für uns zwei. Die Sommermelodie, die sagt, du bist nicht frei. Zeit der Rose geht einmal vorbei. Wir sehen oft uns wieder und unser Traum, der ist so schön, doch leider nicht wahr. Und dieses Lied der Liebe klingt durch den Raum, wir sind ein Paar. Die Sommermelodie, die ist nur Träumerei. Wir beide sind verliebt und das darf doch nicht sein für uns zwei. Die Sommermelodie, die sagt, du bist nicht frei. Diese Zeit der Rosen geht einmal vorbei. Die Sommermelodie, die ist nur Träumerei. Und diese Zeit der Rosen geht einmal vorbei. Cindy och Bert framförde Västtysklands bidrag Die Sommermelodie. Och så till det andra tyskspråkiga bidraget i år. Det kommer ifrån Schweiz och har titeln Mein Ruf nach dir. Det finns ju 3 språk att välja mellan i Schweiz och i år är det tyskans tur. Förra året var det franska och nästa år bör det alltså bli en italiensk melodi som tävlar, så vitt jag kan förstå. Pierre Martel heter flickan som sjunger och för resten kan man nästan säga svarar Pepe Ederer. Han har nämligen skrivit både text och musik och dessutom blir det han som dirigerar orkestern. Här har vi honom, Pepe Ederer. Och om ett litet ögonblick gör Pierre Martel entré och sjunger Mein Ruf nach dir. Und die Erinnerung an unser Glück.
ganzes Spiel mit mir und jeden Augenblick der Zeit. Ich hole ihn aus der Vergessenheit zurück. Mein Ruf nach dir, das wird ein Schrei der Liebeswahl. Das Lied der Sehnsucht singt dazu der Wind. Mein Ruf nach dir soll wie ein Strahl der Sonne sein, der unsere Liebe neu zum Blühen bringt. Fragen, ob sich mein Leben lohnt, wenn es so weitergeht, ganz ohne dich. Tage, die nichts als Träume sind, mein Leben ist ein leerer Raum, die Wirklichkeit ist nur ein Schattenbild für mich. Mein Ruf nach dir, das ist wie ein Schrei der Liebeswahl. Das Lied der Sehnsucht singt dazu der Wind. Mein Ruf nach dir soll wie ein Strahl der Sonne sein, der unsere Liebe neu zum Blühen bringt. Nach dir soll wie ein Strahl der Sonne sein, der unsere Liebe neu zum Blühen bringt. Der unsere Liebe neu zum Blühen bringt. Sierra Martel sjöng Mein Ruf nach dir och det var alltså Schweiz bidrag. Och nu kommer Portugals tur. Melodin den heter på engelska And Then After Love, eller om jag ska våga mig på den portugisiska titeln I Depois do Adeus. Musiken är skriven av samma man som dirigerar om en stund, José Carvalho. Och det är för övrigt en av Portugals mest lovande pianister. Lite prov på sitt pianospel, det ger han faktiskt också här ikväll. Mitt under melodin så lägger han dirigentpinnen åt sidan och spelar några takter på flygeln. Jag vet inte om vi får se det i bild. Texten är av José Nitza och sångaren heter Paulo de Carvalho. Quem sou, o que faço aqui? Quem me abandonou, de quem me esqueci? Perguntei por mim, quis saber de nós, mas o mar não me traz tua voz. Em silêncio, amor, em tristeza e fim, eu te sinto em flor, eu te sofro em mim, eu te lembro assim. Partir é morrer, como amar é ganhar e perder. Tu vieste em flor, eu te desfolhei, tu te deste em amor, eu nada te dei. Em teu corpo, amor, eu
por lei, minha dor que aprendi, mas não podia sem for. E desconhei depois do amor e depois do nosso adeus. Och det var Paolo de Carvalho som sjöng I Depois do Adeus, Portugals bidrag. Och när det nu till sist har blivit Italiens tur så gör om en stund en tidigare vinnare entré. Det var nämligen för exakt 10 år sedan som Gigiola Cinquetti sjöng och vann vid Melodifestivalen i Köpenhamn med melodin Non à l'état. Bara 16 år gammal. Nu är hon här igen, med den här gången med melodin Si, skriven av teamet Mario Panzeri, Lorenzo Pilat, Daniele Pace och Corrado Conti. Och dirigenten har vi här. Han heter Gianfranco Monaldi. Sul vestito mio non leggevo più nei pensieri miei, ma poi si fece chiara l'atmosfera e dovevo dirgli sì, sì. La mia mente disse sì. Per paura, per amore, non me lo chiesi mai. Sì, dolcemente dissi sì, per provare un'emozione che non ho avuto mai. E quando nel suo viso tutto il cielo si scoprì, correvamo e poi si fece chiara l'atmosfera e tornai a dirti sì, sì. Per provare un'emozione che non ho avuto mai. E quando nel suo viso tutto il cielo si scoprì, sì, all'amore ho detto sì, e ogni notte come sola ancora dire sì. Applåder för melodin Vi, som var Italiens bidrag.
Och nu när vi har hört samtliga 17 tävlingsmelodier så har Katie Boyle saker att säga. Och jag låter som vanligt henne tala på engelska och återkommer när hon går över till franska. Ladies and gentlemen, you've heard the 17 songs in this year's Eurovision Song Contest. And now in the 17 countries, the national juries, each one made up of 10 members, are all set to cast their votes. And I expect you at home are doing much the same thing. But these votes have got to be collected and then counted. So we're going to listen now to our orchestra under the direction of Ronnie Hazelhurst, and we're going to meet the Wombles. Mesdames et messieurs, vous avez entendu les Katie Boyle 17 konstaterar chansons. också att vi har Et hört maintenant, dans les de 17 17 pays, tävlingsmelodierna. les jurys nationaux, Och medan juryn chacun samlar sig composé och du grunnar membre över vad den nu har sett och hört s'apprête inför à röstningen accorder alldeles leur strax, så får vi Je andra pense que vous, träffa The téléspectateurs, Wombles. allez faire plus ou moins En la sorts même chose. fantasisorkar skulle man väl kunna säga, Alors, som c'est lever vrai på qu'on skräp va och alltså rassembler verkligen et gör compter. nytta. De är mycket populära i engelsk TV och medan orkestern spelar under ledning av Ronnie Hazelhurst så ger de sig ut några minuter i Brightons omgivningar. Underground, overground, wombling free. The wombles of Wimbledon, common are we, making good use of the things that we find, things that the everyday folks leave behind. Uncle Bulgaria, he can remember the days when he wasn't behind the times, with his map of the world. Pick up the papers and take them to Tobermory. Wombles are organized, work as a team. Wombles are tidy and wombles are clean. Underground, overground, wombling free. The wombles of Wimbledon, common are we. Shine and it's cloudy and grey, and it's only the beginning of the wombling day, and you've got to do the washing up for Madame Jolie. Remember, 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 remember you're a womble. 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 Remember what a womble, womble, womble you are. Remember you're a womble. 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 Remember what a womble, womble, womble you are. People don't notice us, they never see. Under their noses a womble may be. Womble by night and we womble by day, looking for litter to trundle away. We're so incredibly, utterly tedious, making the most of everything, even bottles and tins. Pick up the pieces and make them into something new. It's what we do. Underground, overground, wombling free. The wombles of Wimbledon, common are we, making good use of the things that we find, things that the everyday folks leave behind.
har bekantat oss med vomblarna, kanske man kan kalla dem, så är vi då framme vid själva röstningen. Och vi gör som vanligt. Jag håller alltså tyst nu först och återkommer när Katie Boyle ska översätta till franska. Well, of course, I'll never forget I'm a Womble now. Now is the moment when we find out who voted for which song. But just before we do, I'd like to explain how the votes are cast. Now, each jury is made up of 10 members, and each member can give one vote to the song of his choice. So each jury can declare up to 10 votes. And of course, no country can vote for its own entry. And now one very important point is that now that the juries have heard all the songs, they are switched off. So they can neither hear each other's votes, nor can they follow the voting on our scoreboard. Now, the order of voting has been decided at random, drawing at random. And I will call up each country and ask their spokesman, their jury spokesman, to give me their votes in the order in which the songs have been sung. Now, should we lose a country, lose contact with a country, I will call that country back up again when all the voting is finished. If even then I can't get through to them, well, I'm afraid that jury's votes will have to be considered null and void, but I certainly hope we won't lose anybody on the way. Eh bien, mesdames et messieurs, le moment culminant de la Katie Boyle soirée redogjorde för röstningen och den tillgår något annorlunda än vad jag redogjorde för i tisdagens program inför Melodifestivalen. I sista stund så har man nämligen förenklat röstningsförfarandet. Det visade sig att det tidigare systemet skulle ta alldeles för lång tid och det nya det går alltså mycket snabbare. Det betyder att minns ni vad jag sa i tisdags så glöm det, för nu går det till på det här sättet. I vart och ett av de 17 deltagarländerna så finns en jury på 10 personer i åldern 16 till 60 år. Varje jurymedlem har en röst att ge den melodi han eller hon tycker bäst om i tävlingen. Ingen jury får förstås rösta på sitt eget land. Och när nu jurymedlemmarna har hört alla melodierna, och det är viktigt, så kopplas de bort och kan varken se eller höra oss, vilket betyder att de heller inte kan påverkas av hur andra länder fördelar sina poäng. Den ordning i vilken länderna avger sina röster, den har avgjorts genom lottning. Och Katie Boyle tar sedan kontakt med juryns representanter vartefter. Och representanterna berättar hur juryn, respektive jury alltså, har fördelat sina poäng. Om det inte skulle gå att få kontakt med någon jury så hoppar man över den så länge och återkommer i slutet av röstningen. Och skulle det då fortfarande inte gå att få kontakt, då utgår den juryns röster och tävlingen avgörs ändå. Hamnar 2 länder på samma poäng, ja, händer nu detta hemska, då sker en ny röstning, och hur den går till, det får jag i så fall återkomma till. Och nu ska vi få träffa Mr. Clifford Brown, som är Eurovisionens representant och tävlingens enväldige domare, kan man väl säga. Det är han som har lottat fram i vilken ordning de olika melodierna ska rösta, men han ska dessutom kontrollera att poängsiffrorna på resultattavlan stämmer. Och skulle någonting oförutsett hända, ja, då är det hans ord som avgör vad man ska göra. Men som sagt, lottningen, det blir nu hans första uppgift. Men först ska vi lyssna på Katie Boyle när hon säger detta på engelska. Mr. Clifford Brown is the official scrutineer for the EBU, the European Broadcasting Union, and it was he who drew the lots that decided in which order the countries are going to vote. And he also has the most important job of controlling and checking that the figures given on that board are correct. And I need hardly add that his word is final. Well, I think we are all set. So let's call up our first jury, which is Finland. Uwe Ilta Helsinki. Nu är vi inne i röstningen och här kommer finska juryn först. We are ready, and here are the results of the Finnish jury. United Kingdom, 1 vote. Royaume-Uni, un vote. Yugoslavia, 1 vote. La Yougoslavie, un vote. Sweden, 5 votes. La Suède, 5 Sverige votes. får 5 röster.
från Finland. Netherlands, 1 vote. Les Pays-Bas, 1 point. Italy, 2 votes. L'Italie, 2 votes. Yes, and that completes the voting of the Finnish jury if we count out the extra votes given to the announcer. Thank you and greetings from Finland. Bye-bye and good night. Thank Ja, you very much. det betyder That is faktiskt att vi, alltså Sverige, leder Our efter next första country juryn, is vårt grannland Luxembourg. Finland. So, Luxembourg, Sen de êtes-vous alltså là? avgivit Est-ce que sina je puis röster. avoir vos votes? Vi får se om det här håller i sig. Det är väl inte helt säkert. Il n'y a pas de réponse de Luxembourg. Yes, Luxembourg is here. I hear you clear and loud. I'm delighted. Here are the results of the Luxembourg jury. Spain, 1 vote. L'Espagne, 1 vote. Sweden, 1 vote. La Suède, 1 point. Monaco, 2 votes. Monaco, 2 votes. Belgium, 3 votes. La Belgique, 3 votes. Ireland, 2 votes. L'Irlande, 2 votes. Italy, 1 vote. L'Italie, 1 point. And that completes the voting of the Luxembourg jury. Thank- Good evening, Brighton. Thank Sen you två very much, jurys har Luxembourg. sagt sitt, leder alltså And now fortfarande we Sverige should med 6 go on to poäng. Israel. So, Erev Tov Jerusalem. Brighton, Jerusalem calling. Here are the results of the Israeli jury. Finland, 2 points. La Finlande, 2 points. Sweden, 2 points. La Suède, 2 points. Luxembourg, 2 points. Luxembourg, 2 votes. Monaco, 1 point. Monaco, 1 point. Netherlands, 1 point. Les Pays-Bas, 1 point. Ireland, 1 point. Irlande, 1 vote. Italy, 1 point. Italie, 1 point. And that completes the voting of the Israeli jury. Good Thank- night, Katie. Good night and thank you Ja. very much. Well, Ja, is minsann, vad säger ni där hemma? winning 8 so far, poäng 8 ger to Sverige Sweden. ledningen Sweden efter out 3, ahead and we'll go to efter det att 3 Norway. jurys har uttalat Go sig. Här after kommer Norge. Oslo. Are you there? We are indeed. Hello, Brighton. Here are the results of the Norwegian jury. Spain, 2 votes. L'Espagne, 2 votes. Sweden, 2 votes. La Suède, 2 votes. Monaco, 1 vote. Monaco, 1 point. Belgium, 2 votes. La Belgique, 2 votes. Holland, 1 vote. Les Pays-Bas, 1 point. Ireland, 2 votes. L'Irlande, 2 votes. And that completes the voting of the Norwegian jury. Good night. Good night, Oslo. Thank you very much. Fortfarande United svensk Kingdom ledning comes next. med 10 So poäng let's see if we can efter reach 4 London. juryuttalanden. Hello, London. Yes, hello, this is London, all Här i the way England. via Eurovision to Brighton, with the results of the United Kingdom jury. Finland, 1 vote. La Finlande, 1 point. Israel, 2 votes. Israël, 2 votes. Ireland, 1 vote. L'Irlande, 1 vote. Switzerland, 1 vote. La Suisse, 1 point. Italy, 5 votes. L'Italie, 5 votes. And that completes the voting of the United Kingdom jury. Italien hämtar in på den Thank you very svenska much. ledningen. Well, you got Italy Italien på en andra caught plats med up 9 poäng och practically with Sverige Sweden, leder alltså and let us fortfarande go knappt on med to 10 poäng. Jugoslavia. Dobro 5 večer, jurys Zagreb. har uttalat sig. Och här kommer den jugoslaviska juryn. Hello, Brighton. Good evening, Miss Boyle. You said it very well, this Dobrovecha, I must say. This is Zagreb calling, of course. I hope you can hear us well enough. Don't you? Beautifully, beautifully. All right, then. Here are the results of the Yugoslav jury. United Kingdom, 4 points. Royaume-Uni, 4 votes. Sweden, 1 point. La Suède, 1 vote. Luxembourg, 2 points. Luxembourg, 2 points. And Netherlands, 3 points. Les Pays-Bas, 3 votes.
And that completes the voting of the Yugoslav jury. Good night, Brighton, and thank you very much. Good night, Zagreb. Thank you. And we go on to Greece. Sverige leder fortfarande med 11 poäng för Italiens 9 när 6 jurys har uttalat sig. Här kommer den 7:e juryn. Here are the results of the Greek jury. United Kingdom, 1 vote. Royaume-Uni, 1 point. Luxembourg, 1 vote. Luxembourg, 1 point. Belgium, 5 votes. La Belgique, 5 votes. Holland, 2 votes. Les Pays-Bas, 2 votes. And Germany, 1 vote. L'Allemagne, 2 votes. And that completes the voting of the Greek jury. Congratulations and good night. Thank you very much. Thank you very much, Athens. Well, it looks quite exciting between Sweden, Belgium and Italy, with the Netherlands coming up. Shall we go on to Ireland? Ja, jag Yes, tror we're att good. ABBA som vi såg där är precis lika nervösa och spända och överrumplade kanske också som vi här uppe i Here's radiohuset. the voting of the Irish jury. Irlands jury. Finland, 1 vote. La Finlande, 1 vote. United Kingdom, 1 vote. Royaume-Uni, 1 vote. Israel, 1 vote. Israël, 1 vote. It's getting monotonous. Sweden, 1 vote. La Suède, 1 vote. Luxembourg, 3 votes. Oh, thank you. Luxembourg, 3 votes. Monaco, 1 vote. Monaco, 1 vote. Netherlands, 1 vote. Les Pays-Bas, 1 vote. Italy, 1 vote. Italie, 1 vote. That completes the voting of the Irish jury. Good night, Brighton, and good night, BBC. Good night, thank you very much. Well, we've got Belgium and Italy in second place, still Sweden Oj, vi leading. leder on we Sverige go alltså to 12 Germany. poäng, Guten Belgien Abend, och Frankfurt. Italien på delad andra plats med 10 poäng. Hello Brighton. 8 Frankfurt jurys calling. Here har are the uttalat sig. results Här of kommer the Tyskland. German jury. United Kingdom, 2 votes. Royaume-Uni, 2 votes. Spain, 1 vote. L'Espagne, 1 vote. Sweden, 2 votes. La Suède, 2 votes. Luxembourg, 1 vote. Luxembourg, 1 vote. Monaco, 2 votes. Monaco, 2 votes. Holland, 1 vote. Les Pays-Bas, 1 point. And Switzerland, 1 vote. La Suisse, 1 vote. And that completes the voting of the German jury. Thank you very much, Frankfurt. So now we go on. No, Sweden is still very much in the lead, leading all the way. We go to Inte mindre Portugal. än Boa 3 noite, länder nu på Lisboa. andra platsen. Boa noite, Brighton. Ici Lisbonne. Voici le résultat Portugal. du jury portugais. Espagne, 2 votes. Spain, 2 votes. Grèce, 1 vote. Greece, 1 vote. Israël, 2 votes. Israel, 2 votes. Yougoslavie, 1 vote. Yugoslavie, 1 vote. Suède, 1 vote. Sweden, 1 vote. Monte Carlo, 1 vote. Monte Carlo, 1 vote. Pays-Bas, 1 vote. Wait just a moment. The Netherlands, 1 vote. Italie, 1 vote. Italy, 1 vote. Et ceci termine le vote du jury portugais. Bonsoir, Brighton. Bonsoir, Lisbonne. Merci beaucoup. And we go now to the Netherlands. Guten Abend, Hilversum. May I have your votes, please? Good evening to you. Here are the results of the Netherlands jury. Spain, 1 vote. Espagne, 1 vote. Greece, 4 votes. Grèce, 4 votes. Israel, 2 votes. Israël, 2 votes. Sweden, 3 votes. La Suède, 3 votes. Oj, oj, And oj. that completes the voting of the Netherlands jury. Good night. Good night. Thank you very much. Sverige Hilversum. på Now we go to ledarplats med Sweden 18 poäng. and go after Följt av Stockholm. Italien och Holland på Good 11. evening. How nice. Very nice. Och 11 jurys har uttalat sig. We give 1 point to Norway.
Un point à la Norvège. 2 points Greece. Greece 2 points. Greece 2 points. Israel 1 point. Israel 1 point. Un point à Israël. Monaco 1 point. Monaco 1 point. Netherlands 3 points. Les Pays-Bas 3 votes. Ireland 2 points. L'Irlande 2 points. That makes 10, doesn't it? I think it does, yes. I'm counting on my fingers. Thank you. Och vår Thank you very svenska much, jury Stockholm. And hjälpte I think Holland now upp we get till to en Spain. andra plats Buenas noches, som inte Madrid. delas med Are you något annat there? land. Holland 14 poäng, Sverige 18. I think you should be Och there. Madrid, den 13, would you like to give me your jag votes, tror please? om jag har räknat rätt att 13 jurys har uttalat sig. Här kommer den 14 från Spanien. Hello. We're delighted to hear you. Can we have your votes, please? Vous voulez me donner vos votes, s'il vous plaît? Hello, Brighton. Madrid calling. Good. Here are the results of the Spanish jury. Yugoslavia, 1 vote. La Yougoslavie, un vote. Sweden, 1 vote. La Suède, un point. Luxembourg, 1 vote. Luxembourg, un point. Monaco, 2 votes. Monaco, 2 votes. Ireland, 2 votes. Irlande, 2 votes. Portugal, 1 vote. Hold on. Portugal. This is the right one up there. Italy, 2 votes. Italy. This is the end of the Spanish voting. Thank you. Right, thank you very much. Det måste vara någonting fel där med Irland. Ja, det rättas till Hold nu, on a ja. moment. We had a mistake with Ireland. Vi har fått 10 poäng för Irland och nu står det där också. Sverige That's 19 okay, poäng, Clifford. på andra plats We're Holland all med right 14, now. tredje Yes, Italien med even I with my 13 bad maths, I thought och something was a little wrong. 15 jurys We go har on uttalat now sig. to Det återstår Monaco. faktiskt bara 2 Bonsoir, stycken Monte Carlo. Puis-je avoir när votre- Sverige Bonsoir, leder med Brighton. 5 poäng över Holland. Det här är verkligen spännande. Låt oss lyssna på Monacos jury. 3 votes. L'Espagne, 3 votes. Spain, 3 votes. Norvège, 1 vote. Norway, 1 vote. Luxembourg, 1 vote. Luxembourg, 1 vote. Irlande, 1 vote. Ireland, 1 vote. Italie, 4 votes. Italy, 4 votes. Et ceci termine le vote du jury monégasque. Bonsoir, Oj, Brighton. oj, oj. Bonsoir, Monte Carlo. Italien Merci beaucoup. kommer upp här. Well, things are changing on the Italien board. It's kommer upp på en between andra plats, Sweden bara and 2 Italy, so poäng let's från go on Sverige. and see what Och happens after Switzerland have given their jag votes. vet inte, kan det vara en eller 2 jurys kvar? Bonsoir 2 Brighton, är kvar, Hubert, 2 heureux är de vous kvar. entendre. Här kommer Schweiz. Voici donc les résultats du jury suisse. Royaume-Uni, 1 vote. United Kingdom, 1 vote. Suède, 5 votes. Sweden, 5 votes. Oj, oj, oj. Det Monaco, 1 vote. är väl nästan Monaco, så att det 1 avgör vote. det hela. Allemagne, 1 vote. Germany, 1 vote. Portugal, 2 votes. Portugal, 2 votes. Voici, ça fait 10 votes. Ceci termine donc le Ja, vote du jury det, nu suisse. fordras det sannerligen Bonsoir, en Berne. verkligt Et on enig continue jury maintenant en Belgique. i Brussels, are you Belgien. there? Bonsoir, En Bruxelles. verkligt enig jury i Belgien som röstar helhjärtat It's- på Italien No för doubt att få about it, ställning it's som Sweden's way första in the plats lead. Now have we ska kunna Brussels? hotas. Yes. Bonsoir, Bruxelles. Bonsoir Brighton, ici Det Bruxelles. måste, alla rösterna måste gå Voici på les résultats Italien. du jury belge. I alla fall en stor del av dem. Royaume-Uni, 1 vote. United Kingdom, 1 vote. Norvège, 1 vote. Norway, 1 vote. Yougoslavie, 1 vote. Yugoslavia, 1 vote. Luxembourg, 1 vote. Luxembourg, 1 vote. Monte-Carlo, Monaco, 2 votes. Monaco, 2 votes. Pays-Bas, 1 vote. Därmed, Netherlands, 1 vote. ja, Allemagne, 1 vågar man vote. säga det. Man Germany, kanske har one räknat vote. fel. La Men Suisse, därmed är 1 väl vote.
Sverige säkra. Jag tror att det är helt klart att Sverige detta år har vunnit 1974 års Melodifestival. Buonasera Roma. Hello, Nej. Brighton. Good evening, Katie. Good evening. May I have your votes, please? Det kan Here fortfarande are the hända saker. results of the Italian jury. United Kingdom, 3 votes. Royaume-Uni, 3 votes. Israel, 3 votes. Israel, 3 votes, 3 votes. Yugoslavia, 2 votes. Yugoslavia, 2 points. Nu är saken klar. And Luxembourg, Det är den italienska juryn som uttalar sig. Den får inte rösta på sitt eget land. Och det betyder att Sverige, som jag sa nyss, har alltså vunnit 1974 års Melodifestival med melodin Waterloo och ABBA. Fantastiskt! Helt otroligt. Var det kanske inte, men man hoppas ju alltid, men tror väl aldrig att det ska inträffa. Men nu har det gjort det för första gången under de 19 år som Melodifestivalen har funnits har alltså Sverige plockat hem segern med melodin då Waterloo, komponerad musik Björn Ulvaeus, Benny Andersson och text Stig Andersson. Och nu så ska chefen för BBC och ordföranden också i Eurovisionen, Sir Charles Curran, komma upp för att ge priset till vinnarmelodins kompositör och textförfattare. Alltså Björn och Benny och Stig Andersson ska visa sig på scenen tillsammans med Sir Charles Curran om ett litet ögonblick. Och sen efter det, vi kan kanske komma till det. Vi ska få lyssna på melodin ännu en gång, men först låt oss följa prisutdelningen. Ett pris som alltså för första gången hamnar i Sverige. Ladies and gentlemen, viewers and listeners of Europe, mesdames et messieurs, des téléspectateurs et les auditeurs de l'Europe, I am delighted, both as Director General of the BBC and as President of the European Broadcasting Union, to present the Grand Prix to the winning writers and composers of the Eurovision Song Contest of 1974. And I hope that they are here waiting in the wings. They are, and I'm immensely relieved. Ja, det tror jag säkert. Stig Andersson först på plan svarar för texten. Han tackar på en rad olika språk. Inte minst svenska på slutet, mottar kriget. They say they're shocked at having won. I don't believe it for a minute. No artist was ever shocked at winning a prize. Jag misstänker att man hade väl inte... Det är nämligen så att man ska göra entré inför det här sista numret på ett alldeles speciellt sätt. Och Björn och Benny är väl där. Ja, nu ser jag Benny. Men man stod väl och väntade på entré och hade inte räknat med att musiken var skriven av några av dem som framträdde. Men nu måste man alltså först hämta pris och sen framföra. Här säger Katie Boyle godnatt, men innan vi skiljs så ska vi alltså lyssna ännu en gång på segrarmelodin i 1974 års Eurovision Song Contest, Waterloo. Och direkt efter segermelodin så ska jag försöka återkomma med det totala slutresultatet. Agneta Fältskog först, Anne-Frid Lundstad sedan, Benny Andersson vid flygen på högra kanten och Björn Ulvaeus vid stjärngitarren. Och nu alltså segermelodin Waterloo.
feeding itself. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. My, I tried to hold you back, but you were stronger. Oh yeah, and now it seems my only chance is still another fight. So how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. So how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Ja, det här hade väl ingen av oss egentligen vågat hoppas på. Varken vi som har rest ner hit för Sveriges Radios räkning eller ABBA själva när vi talades vid några minuter innan sändningen. Jag undrar just hur det känns att stå där framme på scenen. Härligt, antar jag. Lycka till i alla fall, ABBA. Och jättegrattis från oss här uppe i hytten på balkongen. Och jag antar att ni är många hemma också som instämmer. Jag lovade resultaten, jag ska försöka hinna med dem här. Sverige kom alltså etta med 24 poäng. På andra plats Italien med 18. Och på tredje plats Nederländerna, alltså Holland, med 15 poäng. Fjärdeplatsen delas mellan Luxemburg och Monaco, båda på 14 poäng. På England var också med där, 14 poäng. Alltså 3 stycken på fjärdeplatsen. Femteplatsen delas också av Irland och Israel på 11 poäng. Sjätteplatsen också delad. Spanien och Belgien båda 10 poäng. Sjundeplatsen Grekland med 7 poäng. Åttonde plats Jugoslavien 6 poäng. Och 9 kom Finland 4 poäng. Och Norge, Tyskland, Schweiz och Portugal på 10:e plats med 3 poäng. Och med det så tackar vi härifrån Brighton och önskar er godnatt och sov så gott. Vi är nog uppe en stund till, misstänker jag. Tack för ikväll.